Strålande sol, omkring 25 grader och avtagande vindar. Det fina sommarvädret håller i sig ett bra tag till. Nej, det är inte alls något fel på det här vädret. Det här är perfekt, det här är perfekt sommarväder. Och vindstilla. Och det ska bara fortsätta, är ni lediga nu? Ja. Sommarlov. Ja, precis. Det är högtrycket från brittiska öarna som gett oss så stabilt väder. Lågtrycken får vandra in över Norrland istället på betryggande avstånd från oss. Och därför så har vi haft väldigt torrt. I juli har vi bara fått en knapp millimeter. Mm. Ser du någon förändring i sikt om du blickar in i nästa vecka? Det gör jag inte riktigt. Högtrycket kommer att förflytta sig, men det kommer att ligga på Norska havet istället. Och det är samma väder för oss. Så fortsatt stabilt med goda solchanser.